Ja. Kan ta en del två på det här också med produktionsskogar med skillnaden på hyggesfritt och trakthyggesbruk. Och det är någonting som våra våra små vänner brukar säga att det här med hyggesfritt, det gynnar biologiska mångfalden. Okej. Nej. Det gör det inte. Många av dem som tittar på en skog som är orörd, som man säger. De tittar ju på en skog som inte är tillräckligt gammal än. Om du tittar på en riktigt gammal skog, vilka träslag kan du hitta där? Ja, tar vi Sverige, kan du hitta gran, tall och björk. Du hittar väldigt lite björk i en sån skog som är riktigt gammal. Nu pratar vi skog som är mer än 100 år. Och varför hittar du inte björk, asp, al, sälg och så vidare i samma utsträckning som du gör i en ung skog? Jo, därför att al, asp, björk, sälg och så vidare, det är pionjärarter. Det är arter som kommer i början av slutet på hygget, början på skogens beväxtning. De här arterna blir inte så gamla. Björken är väl den som ligger i topp i ålder, som kan toppa runt mellan 80 och 90 år. Och över 60 år så är det inte mycket att hålla på många trakter. Och ska du tänka dig en 60-årig björk, så är det inte många som vill köpa den. Ved duger han ju som, och massa ved, men om ens massa ved. Men i alla fall då, i de här bestånden där man springer runt och letar individer för mångfalden, så ska vi ju ha stora lövträd. Om du då inte kan hitta individer av det större slaget, då måste du gå på de här individerna som finns hos gran och tall och tänka där, ja, vad är det då vi hittar då? Då hittar vi alltså döda träd, vi hittar skadade träd, vi hittar fågelbon och så vidare. Alltså det är träd som i stort sett är rötskadade, har en skada av stress, har en skada av sol, har en skada av insekter. Och visst, det här gynnar mångfalden. Det gör det. Men vad skadar det då? Och då din ekonomi som skogsägare. För att när man säger, åh, det här ska gynna den biologiska mångfalden. Ja, men det räcker inte med ett träd. Du måste ha fler. Du måste ha en högstubbe, till exempel. Du måste ha ett rotstående träd som fåglarna bor i. Du måste ha en låga. Och en låga, det är alltså ett träd som har ramlat omkull, som naturen håller på och sväljer tillbaka som jord. Och så vidare. Och de här torrakerna, alltså döda träd som står rätt upp och ner, de tar ju plats för någonting annat att växa. Dessutom har du ju gått miste om pengarna för den där stocken, eller stockarna och kubben och massvedpinnen, för att skicka till industrin. Men är man beredd att ta den där kicken på ekonomin? Ja, men det är väl inte hela världen. Men du kan ju inte ha större sån här besparing
än vad du får ut av ditt skogsbruk, för det är ingen idé att bedriva skogsbruk. Och du får ju mer insekter, flygfän, fåglar och allting om du har lövinslag i skogen. Men du har ingen avsättning för de här. Så det måste du ju ta med dig när du röjer. Att de här stammarna som du lämnar nu då, sälgen, alen, vad fan det är, de kommer ju bara kosta dig pengar att ta upp plats. Och det är inte säkert att de överlever, men dör de så kommer de ju vara hem och matplats åt andra. Jättebra. Men per automatik så har du ju inte högre mångfald bara för att du sparar en massa ramlar. Jag hävdar att det bästa mångfalden du kan ha, det är om du spar sälg, al, vad är det? Sälg, al, björk, asp och så vidare. I ytterkanter där du har slutet på hygget eller slutet på skiftet. Och väldigt lite av de här individerna spritt över hela arealen. Utan koncentrera de här emot en kolbotten till exempel. Alltså inte i kolbotten, utan kan stå emot en kolbotten. Någon meter därifrån. Surhål och drog och liknande. Det går jättebra. Efter myrkanter, efter diken, efter berghällar och så vidare. Det är rasbrant. Det går jättebra att spara sånt här där. Och det kommer ju att gynna mångfalden. Fram till den dagen som mångfalden vrider om ifrån löv till bara barr. Så att det mesta i den här diskussionen, det är ju i betraktarens öga. Vad man tittar på. Tittar du på en ung skog eller tittar du på en gammal skog? Har du förståelsen emellan? Att skog är skog, träd är träd, det är individer. De är inte samma bara för att de står upp med en stam och plockar upp CO2. Det går bra för den där. Och lite förkyld. Och det är där som det kolliderar mellan skogsbruket och de här miljöfanatikerna. Men vad vet jag? Jag kanske bara sitter och svamlar som vanligt. Jag tror att... Ha det gott, man. Tjur.